sätter sig nu i rörelse inför V75s tredje avdelning. Det har blivit dags för derbystoret 2017. Välkomna till oss för det här härliga loppet med nummer 3 Cash Crow i favoritposition för Johnny Takter. Ja, vi får be till gudarna nu att de går felfritt. Det ser lugnt och samlat ut. Det gör det inte på nummer 5 Fantasy River. Nej. Spolera sina möjligheter innan bilen släpper fältet. Precis. Men det ser lugnt ut för de övriga, så att starten kommer att släppas i alla fall. Bilen som ökar farten, där det blir så 2017, är hos oss. Fem Fantasy River är borta långt efter klungan när det är Cash Crow öppnar mycket lugnt. Fyra Bugatti Brick provar att ta förbi skulle fjärna fyra Bugatti Brick. Ett Mulligan i ledningen, längre ut kommer det att ta Flojo Keeper. Ett Mulligan, åtta Flojo Keeper. Så kan de fjärna också in i den första svängen med två Ultra Bright. Det hör inte till vanligheten att du är här. Det här var synd faktiskt att några av de andra som ritna där galopperar bort sig. Jag har tagit en lugn start med favoriten med 3 Cash Crow. Och kan tänka mig kommer han snart gå upp och lägga sig utvändigt. För hans största hot nu sitter i ledningen, nummer 1 Mulligan. Fortfarande leda 500 meter, 20 meter tiden är 10,4. Där har vi alltså Harry 4 Bugatti Brick också borta ur loppet. Nu kommer 3 Cash Crow via 3 för Johnny Takter. En position kvar och favoriten väl. Eller vad gör Thomas Urberg för Mulligan? Jag tror Thomas Urberg svarar. Han borde göra det tycker jag. För att, jag tror också Johnny Takter tycker att det där är en bra position att sitta där. Inga hästar i vägen, ingen sprut, ingen grus som ska stänka på hästen. Utan kan lugn och ro sitta utvärdet där. Hur hanterbar är de nu? Nej, hon ser fin ut. Hon gör det alltså. Va? Jag tycker att hon ser riktigt bra ut. Och det är ju Mulligan i ledningen också. Va? Men normalt sett så är nummer 3 Cash Crow har en högre kapacitet. Nummer 1 Mulligan öppnar varmt på en 12,3. Där blir vi oss på fyrhjul på slutrundan. Där vi står 2017 med 8 Flojo Keeper i rygg på ledaren. Först i andra spår, den stora favoriten nummer 3 Cash Crow med sig bakom nummer 7 Unique Uni som är 2 i andra spår för Peter Untersteiner. Tredje ute nummer 10 ansökte nej från Skrällman ner till Fjol. 4 i andra spår högkapabel speedigen nummer 12 Caddy Lisieux. Men en bra bit fram nu till ledande nummer 1 Mulligan med ett stadigt tag om tummarna. Det är bra tempo på tillställningen här. Thomas Urberg med nummer 1 Mulligan, han vill gnela de andra utvändigt så att de ska få kämpa nu. Och det får Cash Crow göra också. Ja, absolut, va? Man får verkligen kämpa nu. Det ska bli kul att se henne. Ulta Flojo Keeper följer i ryggen. Unique Uni andra ytter har svårt att följa väl i den här tempoökningen som nu sker. Det är ett Mulligan grillar den stora favoriten nummer 3 Cash Crow. Ja, i det här läget ser ju faktiskt nummer 1 Mulligan ut som vinnare. Men vi vet ju att nummer 3 Cash Crow går hela vägen in mot mål. Så är det. Där bakom följer också jätteskallen Ulta Flojo. Bortsett från att hon är lite stressad före loppet. Vilken fin tävling. Stefan Hultman, 1.11,6 har man hissat upp som preliminär segertid för den här 4-åringen. Han sitter bara och åker. Det är helt otroligt. Men i sista svängen så är det nästan ut som ska få åka på stryk. Petty Poro, segermannen bakom Cash Crow, Mattias. Hon skötte sig, hon levererade och hon krossade motståndet, Petri. Vad kände du? Ja, det var roligt att det lyckades. Det sista chansen att köra in mina pengar som 4-åringen. Så nej, jag känner bara stor lycka. Fast det kanske inte syns. Det syns, det lovar jag dig. Ja, det var ju 2 miljoner nu i och med att hon är premiechansen. Ja. Vad är det för häst du har? Nej, men vi har inte synat skotten på henne än. Så att, hon har ju kvar en varlopp nu. Så att, ja, det är spännande. Vad kände du utvändigt? Nej, ja, men Mulligan i sista svängen. Jag kände så här att Johnny gjorde bra arbete. Det körde kanske andra spåret som hon gick i tredje spåret i försöket. Så att det tar en säkra och lita på sin häst. Och det gjorde han. Hur många hästar har du tränat som har varit bättre, Petri? Jag vet inte, men det är Camilla Heines och Noto Space Case, Bruce Office, de är... De var aldrig så tidiga så här bra, så vi får se hur det slutar. En sista fråga, hur tacklar du som tränare när det är lite så här lite galoppet här och där, det var glump i storkampionatet, hur tacklar du det? Nej, men grejen var att försöka hitta vad som var fel. Och vi hittade liksom att... Vad var det för dem som inte det? Nej, det var
inte alla gamla bartenderna som har blivit kvar. Och sen har man regerat i arg på dem och sen steg på muskulaturen framme. Och det var mycket saker som vi har jobbat på efter de andra runda. Men bara man gjort det då innan storchampionatet så... Men jag är så jäkla lycklig att vi är här nu. Du är en hästkarl av rang, Petri. Jag är en gammal sorten. Grattis. Tack så mycket. För att sätta lite tidsmässigt i proportion till andra prestationer så kan jag väl säga det. Lite. Det brukar lopp. Det går inte till vanligheterna någon spontan reflektion. Nej, jag skulle försöka ta rygg på Thomas där. För jag vill inte ha dödens mena. Och när jag skulle flytta mig sidligt där så gick det över galopp. Hur kändes hon annars? Det känns inte riktigt lika bra efter hotellet. Nej, jag får ta mig till verksam. Thomas Urberg efter loppet tillsammans med Mulligan. Det var en som var för bra. Så var det. Vad säger du om loppet som Mulligan gör? Ja, hon gjorde ett topplopp. Hon blev lite vass under vägen som jag väl inte hade riktigt räknat med. Så hon låg på lite grann för mycket. Men hon var två och det är bara börja säga att Johnny och Petters häst var bättre då. Hur ser fram emot hon ju... Men då är hon ju oerhört bra för att hon slog de andra, enkelt. Framtiden ligger just framför Malena kan vi konstatera. Det hoppas jag verkligen.